Är det här en vlogg eller? Jag vet inte. Jo, det är det. Hej allesammans. Jag tittar fan inte ens in i kameran för jag tittar på mig själv. Nej, jag är en sexig jävel. Jag skojar. Titta hellre på er. Ni är så jävla fina. Jag ska snart bege mig till Örebro. Fan ska jag göra det där då? Jag vet inte. Det är så att jag ska hänga med Jakob, Linda och David. Som har varit med i vloggar. Fan, vad länge sedan jag gjorde en sån här. David bor i Örebro så vi ska bo hos honom. Jag vet inte vad vi ska göra. Men vi hittar väl på något. Fan vet jag. Kommer äta mat vet jag i alla fall. För det måste man om man vill överleva. I Örebro. Ja, för med mig på den här resan då för fan. Är det vloggpojken nu? Ja, nu är fan vloggpojken. Ja. Går det bra? Ja, jag är här. Så det var det för idag. Vilken bra vlogg. Vad heter ni? Jörgen. Var inte du med att göra? Vad vill du mig? Jag vill bara... Vad vill du mig? Vad vill du mig? Jag vill bara fånga... Vad gör du här? Vem är du? Vad vill du? Jag kommer titta dig, jag kommer äta dig. Örebro i alla fall. Ja, jag gick av tåget en gång. Och så hamnade jag här. 27, everybody 27. Jag förstår inte budskapet. Filmar du det där? Jag är så fin när jag är ner. Kolla, det är Langel. Är det Philip? Kom, Philip, kom hit. Kom. Jag är naken just nu, men ni filmar inte på mig. Så. Hej, Langel. Hej! Ni missar The Naked Show, right? Åh, hjälp. Vad närgånget. We love you. Varenda por du har. Jag tänkte på det här förra gången. Hey, Flilkorum. My name. They're Brandsort. Philip Phelps. David Arnold. Åh, ja. Ja. Mer. Sonic. Gotta go away. Måste gå snabbt. Vad håller de på med? Jag förstår inte vad de håller på med. Vad är det för jävla människor där borta? Vad vill ni? Vad vill du, Vincent? Vad gör du med ditt liv? Vi har köpt saker på Willys. Så typ chips och sånt. Jag vet att Polly... Vi är inne i en asiatisk butik som inte luktar äckligt. Hej! Vi har vaknat nu. Filip är i duschen. För han behöver duscha. Ska vi kanske filma honom? Hej. När han är i duschen. Snälla, filma honom. Ska vi filma Filip i duschen? Gör det Linda. Gör det nu. Man ser ingenting genom dörren. Pröva att öppna den. Vad sa du, Filip? Jag frågade vad du sa. Ingenting. Jag har aldrig sagt någonting. Nej. Du är ju helt naken. Ja, men hej, jag sa inte godnatt igår. Så godnatt och god morgon. Vi säger hej. Så vill ni inte säga något? Twice the fun, whenever you do it. Kom här, kom, vi ska ut. Jo, jag är jätteglad. Jag ska folk bara lite cash, vi tar över min blogg. Nu är det min blogg, tjena. Jag heter Christer, jag har blogg. Den heter... det här heter Life of Christer. Och jag har med mig idag min kompis Bart. Hej. Jag kommer från Amerika. Han är min bästa kompis. Jag har också med mig Larla. Larla. Och så är jag med mig Flas. Så idag ska vi gå och käka fucking pizza och kras. Ni får vara med, det är nästan som att ni får vara med. Oj, hej. Ja, och så filmar jag med min telefon. Detta är ju vloggception. Ja, precis. Nu är det ny dag. Vänta, 2 sekunder. Nej. Jag ska bara... Lördag och jag glömde filma igår för jag är sämst. Så vi vet. Video. Nej, det är inte min kamera vill inte. Well, fuck it. Linda, du är inte sämst. Hej! Är det exakt likadana jättebra pinnar? Ja, jag tror det. Jag tror också det. Detta är en bättre pinne. Nej, Linda är bättre. Vi är inne i en asiatisk butik som inte luktar äckligt. Men... Så... så... Wow. Kolla, han vände sig mot mig och skrattade åt mig. Ja, det gjorde han. Gissa varför. För att jag håller i en kamera med en pinne. Och så filmar mig själv. Det är ju fan sjukt.
Fan, ett sjukt beteende. Fy fan. Jakob och Linda är försvunna. Så vi gick hem och åt pizza istället. Mm, yes. Så det är bra. Det här är den bästa pizzan någonsin. Recension är 10 av 10. Naturligtvis är 10 av 10. Det är en Vesuvio med vitlökssås och pommes frites. Ja, det är ju inte så dåligt. Det är det bästa som har hänt mitt liv, ärligt talat. Haha, we're all dead! Ha utkik på Bojo Wonka-krypto. Det är jättebra spel, kan jag säga. Jag är helt naken! Håll utkik på saker. Det är sant! Boyband said so. The boyband said it was. Det här är Bloodborne. Vi har kollat på Drag Me to Hell. Filip var inte rädd. Vem är du? Du var en jämskare. Nu får du vara ensam här med mig. Hej då. Det är dags för Filip att gå hem. Nu ska vi kasta ut honom. Vi ska kasta ut Filip Vinterhuset. Vad har du att säga, Filip, idag? Jag ska inte gå hem. Jag ska åka hem. Berätta mer. Tåg. Berätta mer. Biljett. Har du fortfarande den i munnen? Ja. Varför? För att jag har inte, jag vill ta ut den inne på toaletten. Varför då? För att det blir så drägligt och kladdigt och äckligt. Yes, mina Nej, inga kameror, inga kameror! Inga kameror, sluta filma, Filip. Ni blir en puss av Linda, så gör man... Jag gillar Filipsklippare. Oj. De är för gulliga. Va, vad sjuka vi blir. Subscriba på henne. På vem? På dig. Ja, fast man ser ju inte mig. Sa han och filmade på Jakob. Subscriba på mig. Jag vill bara rub it in his face. Subscriba på mig, för ni älskar mig. Hej då, Filip. Hej då, David. Hej då. Nu får du vara ensam här med mig. Ja, det blir mysigt. Hej då, Blueby. Ha det bäst. Jag älskar er. Hejdå. Jag får besöka er. Hejdå allihop. Jag är helt naken. Perfekt avslut. På en fruktansvärd helg. Hejdå Filip. Alltså nu går jag. Kul att du var här. Ja men tack för allting. Ja men jag är ute i mitt hus nu. Ja oh, okej. Okay. Ska jag gå? Gå genom dörren. Åh oh, nej. Ja. Sparka ut dig. Kommer du skynda dig? Bra. Det gick jättebra. Snubbla inte på vägen nu, Filip. Nu går jag. Hej då, Filip. Vad kul att se dig. Jag är hemma sedan jättelänge. Klockan är 1 på natten nu. Jag kom väl hem vid 3. Typ 10-3 någon gång där. Vi har haft en trevlig helg, måste jag säga att vi har. Ganska soft ändå att få sova i sin egen säng. Vi har spelat in lite videor och sånt. Inget som kommer komma på mina kanaler, tror jag. Nej, vad då tror jag. Det kommer inte göra det. Vi spelade in Äckelfest, fast det mesta var gott faktiskt den här gången. Om ni inte har sett Äckelfest förut så... Det var ett par videor vi gjorde på Lindas kanal. Där vi testade olika asiatiska typ snacks. Det finns 3 videor på Lindas kanal från i höstas. Men nu gjorde vi alltså ett par till såna. Förra gången var det typ bara äckliga saker. Den här gången var det typ bara bra, goda saker. Så... Det var nice. Sen har vi även spelat in lite videor till Davids kanal. Där jag spelar. Och David. Jag och David. Det finns en som är uppe just nu. När jag spelar in det här. Och det är när jag och David spelar Resident Evil 2. Någonting. Jag vet inte. Den blev ganska bra. Det får ni gå in och kolla på youtube.com/polygonprettot. Finns säkert i min beskrivning här nere också. Om jag nu kommer ihåg att länka den där. Men jag ska försöka fixa det. Sen spelade vi även in när jag själv spelar PT. Det är alltså någon sorts skräckspel när man går i en korridor. Och ja, jag vet inte. När de videorna finns uppe så kan jag ju typ säga det i en video eller någonting. Eller så länkar jag det här eller så ser jag det på Twitter eller något. Jag vet inte. Jag ska försöka bli lite mer så här aktiv med de här fucking vloggarna. Men jag vet inte vad jag ska säga riktigt. För senast jag la upp en sån här. Senast just nu. Jag har spelat in en video som jag inte har laddat upp också. En vlogg. Så den kanske kommer upp innan det här. Men den som är senast just nu är den. Fan vad jag är rumbling. Är den där jag och Jakob var på det japanska eventet. Och när jag laddade upp den, alltså jag älskar ju ändå att göra de här vloggarna. Jag menar, jag har ju ingenting alls emot att få pengar för videorna.
Jag menar, det är skitnice. Men jag har inte visningar nog till att det ska bli någon väsentlig summa. Senast jag laddade upp en video i alla fall så fick jag någon kommentar där. Fy, du blir bara sämre och sämre. Du gör det här bara för pengarna. För, alltså jag drog i den videon, i början av den videon så drog jag ett skämt om att bara, ja, Jakob, nu måste jag vlogga lite här så att jag får lite AdSense money. Det var ett skämt. Det var ett skämt. Alltså skämtet var ju att jag inte får pengar i princip. För det är så pass lite. Och visst, man får tycka att jag blir sämre och sämre. Det får man tycka. Själv tycker jag att jag blir bättre och bättre, men jag får mindre och mindre visningar. Jag kör lite mer på den här I don't give a fuck-stilen nu. Jag gör videor, jag älskar att göra videor. Men jag lägger inte ner så mycket arbete på det. Oh shit vad jag inte kan hålla still här. Eller det beror på, vissa lägger jag ner lite mer arbete på. Men många videor som jag har planerade nu på huvudkanalen, alltså som jag laddat upp och schedulat liksom, de har jag bara startat kameran och bara rumblat. Och jag tycker ändå att de blir bra. Och det är när detta händer som jag älskar att göra videor som mest, tror jag. För att det är så simpelt att bara sätta på kameran, snacka om något skit, och sen om det blir bra så är det fan det bästa som finns, typ. Jag vet inte vad jag ska säga, det här blir cheesy, jag är trött. Imorgon är det också den allsvenska premiären för AIK. Och det kommer bli så fruktansvärt underbart. Jag ska se om jag kan filma lite. Jag ska försöka i alla fall. Det kommer bli så jävla underbart. Gud vad jag är taggad egentligen. Men nu ska jag sova. Jag har haft en bra helg. Jag har haft ont i magen. Men det har varit lugnt. Just det. Vet ni vem jag träffade innan vi gick in i den där asiatiska butiken? Dennis Videohammar. Jag säger typ alltid Videohammar. Vad fan är en grej med det då? Det var trevligt. Det var fan länge sedan vi träffades. Jag gick bara så här, na, jag är Filip Winter. Och så bara, ja, Filip. Jag vänder mig om. Det är han. Vi kramas. Säger hej. Kramades vi verkligen? Jag tror det. Det måste vi ha gjort. Det var trevligt i alla fall. Han bor ju i Örebro. Får man säga det? Jo, men folk vet väl det. Tyvärr så blev jag lite så här, lite chockad om man ska säga så här. Wow, jag visste inte att det där skulle hända. Så jag glömde typ kameran förstås. Men, whatever. Puss. Jag ska gå nu. Det kanske kommer en video från den här svenska premiären. Jag hoppas att jag tar modet till mig och gör det. Jag ska ju gå på det här liksom spelarbussmottagningen. Vi ska så här marschera alla gnagare med, antagligen så kommer det finnas bengaler och massa rök. Och vi ska gå som i ett tåg runt spelarbussen, som jag förstår det, till Friends Arena. Från typ, ungefär från mitt hus. Så det är nice. Det är nice. Ja, hej då. Vi ses som boost.